Och så, men framförallt en väldigt vacker. Sossarna har 1% arbetslöshet. Ni loppar ut i 8%. Har ni koll på vad de gör i det här? Nej, de har hårt faktiskt. Jag blir färdig i mitten. SSU där borta, de har 21 000 invånare och ni har bara 15 000. Varför flyttar folk? Är det för att ni har misslyckats med arbete? Ja, vi har ju inte tagit någon lön. Berätta nu vad de gör. Politiker. De är arbetslösa i Moderaterna, då kan man gå på sol. SSU går lite värre för, de är väldigt belånade och staden är... Röjer dess tegar och plöjer dess jord. Det är det vi gör. Och ni har 1% arbetslöshet. Ni har 52% medlemmar. Och samtidigt ekonomin går helt åt pipan regelbundet. Ni är nere i nu ett underskott. Typiskt för socialdemokratisk politik. Särskilt socialdemokratisk underskott. Nu satsar vi lite här. Kostar och kolkraftverk och... Alltså vi måste expandera oss ur krisen. Värma narkos, läsa fantomen och peta näsan. Det ger inga nya jobb och det ger ingen inkomst. Vad du ger då? Som inte har nu. Ja, jag skulle se till er medborgare. Det är då det svårigheten här, för medborgarna tycker inte om sig. Vilka ligger kurs? Moderaterna mot SSU eller är det... När det ligger plus är så tråkiga så klockorna stämmer. Får jag... Och vad säger du? Jag tror på grund av att de vågar satsa mer. Missa inte den spännande som kommer.